vi har ju i veckan varit samlade till bönedagar här och jag tycker det har varit alldeles underbart. Började på tisdagskvällen och slutade igår kväll. Och också tycker jag det var härligt att vi kunde komma tillsammans från olika församlingar och de hungriga kom tillsammans och Gud är aldrig sen att svara när vi ber till honom. Det har vi verkligen upplevt de här kvällarna, en sån underbar och stark gudsnärvaro. Och vi har ju haft ett bönetema här de här kvällarna, hämtat ifrån Jesaja 61 och från första versen där det var tre bönämnen som vi plockade fram. Det första var att predika glädjens budskap, att förbinda de som har ett förkrossat hjärta och att befria de bundna. Och de här tre bönämnena, det handlade alltså egentligen väldigt mycket om att bli utrustad och skickliggjord för tjänst i Guds rike, att helt enkelt kunna vinna människor. Och vi har bett för det här de olika kvällarna och vi har så att säga uppmuntrat varandra och bett för varandra och det har varit helt underbart för att säga. Men en sak som jag tycker har varit alldeles speciellt underbar de här kvällarna, det är att se alla de här beslutsamma småbarnsföräldrarna som har varit med alla sina barn. Det har varit massor med barn här. Och jag måste säga, det är båda gott. Av flera olika skäl. Det är väldigt viktigt för barnen att vara med i bönemöten. Hur små de än är, att de får vara i bönens atmosfär. Och liksom tidigt bara uppleva Guds närvaron i sitt liv. Vi tänker kanske ibland att barnen, de förstår inte så mycket. De förstår mycket mer än vad vi tror. De känner om det är en god atmosfär, om Gud är där eller om det är någonting ont. Liksom. De känner, de är väldigt känsliga barnen. Och så att det är absolut den bästa vaccination som vi kan ge barnen mot ondskan i världen. Och jag kom faktiskt att tänka på Jonathan i andra krönikeboken 20 kapitel, så står det om honom att han kom tillsammans där hela Israel och bad. Och så står det så här att hela Juda stod inför Herren. Andra krönikeboken 20:13 och 14. Hela Juda stod inför Herren med sina små barn, sina hustrur och söner. Då kom Herrens ande mitt i församlingen. Halleluja. Så att det var lite grann den här känslan jag tyckte vi hade den här veckan. Här var liksom hela församlingen och här var barnen med. Alla var samlade för att vara med och bara upphöja Gud. Åh, vad underbart att se det här. Och du vet att det är en väldig kamp om barnen. Jag vet när jag var barn. Jag var väl 9, 10, 11 år, kanske något äldre, 12 kanske till och med. Så hade man uppe i riksdagen att man skulle förbjuda barn att gå på såna här möten. Barn under 18 år skulle inte få, man talade alltså seriöst och allvarligt i riksdagen om detta, att man skulle förbjuda detta. Men det lyckades man inte få igenom. Och sen så kom man tillbaka efter några år igen på 80-talet. Då var det någon igen som ville förbjuda barn under 18 år. Barn och ungdomar under 18 år att gå på såna här möten. Man kallade det för kränkande behandling. Någonting så hemskt. Hur förvänt kan människan bli? Kallade det för kränkande behandling. Att barnen får komma i en gudstjänst och uppleva Guds närvaro. Alltså man ser hur sjukt det kan bli. Men det är en väldig kamp om barnen.
Och det är precis som att när det gäller det onda, då går det att öppna upp mycket som helst. Och vi ser i skolorna, nu ska man ha yoga och nu ska man ha RFSL, måste ju liksom få öppna dörrar och komma med sin bögpropaganda. Och liksom man öppnar upp för alla möjliga saker, men kom inte att föreslå att de ska sjunga en psalmsång. Då kan någon bli skadad. Eller att man ska ha skolavslutning i en kyrka. Alltså vi ser liksom hur allting är förvänt, va? Och därför så säger jag att det är en väldig kamp om barnen. Och de som är föräldrar, de behöver väldigt mycket förbön för att kunna verkligen stå liksom emot, att göra motstånd. Därför att vi vet att våra barn, de växer upp så småningom. Och det kommer en tid då de ska välja. Men de kan ju inte välja om de inte har fått liksom, om de inte har fått i sig Guds ord, om de inte har fått höra evangelium. Det andra går ju automatiskt, tv-spelen, filmerna, kompisarna, lärarna som kanske är icke-kristna och kan tala emot Gud och den kristna tron. Allt det där liksom, det kommer ju ändå, va? Men just det här att se till att barnen får i sig Guds ord, där är det en kamp, verkligen. Och när man säger kamp, då låter det som någonting tungt och svårt. Det är det inte. Det är underbart att få ge barnen Guds ord. Men Jesus, han står där och så säger han, låt barnen komma till mig. Han är verkligen angelägen om barnen. Så att låt oss verkligen be för föräldrarna också. Just att man kan hålla fast vid detta att sannoliken, jag tänker inte ge vika för några yttre påtryckningar, utan jag ska stå för det jag tror på. Och jag kommer att stå upp för det och dra med mig mina barn och fylla dem med Guds ord. Sen kommer en ålder, som sagt, då de själva måste välja. Men då har de fått med sig någonting i bagaget. Halleluja. Så härligt att vi har söndagsskolan där ute också, alla barnen. Ja, förra gången som jag predikade här så talade vi lite, vi utgick ifrån det här med rättfärdighet. Vad är rättfärdighet? När det står så här att man ska hungra, saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Vad är det här med rättfärdighet egentligen? Eller sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Och det här med frälsningen, vad betyder det? Vad betyder frälsningen för mig? Och då citerade vi lite såna här uttryck som man kan få höra när någon ska berätta vad frälsningen är. Det är att få frid, att få en mening med livet, att uppleva trygghet, att känna glädje, att bli befriad. Och ingenting av det här är ju fel. Men skulle jag vilja säga, vi måste ha en stabil grund för vår frälsning när prövningarna kommer. När liksom de här härliga känslorna inte infinner sig, så måste man kunna stå på sanningens grund och veta vad ordet säger. Jag är vad Guds ord säger att jag är. Att man kan stå där, även om alla känslor har farit all världens väg, så vet jag vet, halleluja, på vad frälsningen betyder. Jag vet på vem jag tror. Jag vet på vilken grund jag står. Detta måste vi verkligen ha, annars så blir vi väldigt lätt ett byte för fienden. För att han spelar alltid på det, just på bristen på kunskap. Satans makt är i lögnen. Och
vår okunnighet. Han kan utöva sitt välde i mörkret därför att han inte blir avslöjad i ljuset. Så länge Satan kan hålla oss i okunnighet om vår position och vår auktoritet i Kristus, så blir vi overksamma och vi blir ineffektiva i vår tjänst. Så att det är så viktigt att vi får kunskap i Guds ord, att vi fyller oss med Guds ord, att vi ständigt så att säga umgås med den här boken. Vi lever av ordet. Och för att det är så mycket som händer i frälsningen. Jag skulle vilja säga så här, att det är naturligtvis så att det är viktigt att känslorna finns där. Jag skulle ju bli väldigt bekymrad liksom om någon säger att jag älskar Jesus och Jesus älskar mig, men liksom det finns aldrig några känslor. Jag skulle bli väldigt bekymrad över den relationen. Om man talar om kärlek som inte har känslor. Det finns mycket känslor i kärleken. Det gör det. Så det måste naturligtvis finnas där. Men det finns dagar då vi står under attack och man upplever liksom hur allt motstånd bara reser sig upp. Så då vet vi, jag vet på vilken grund jag står. Jag vet, halleluja. Jag vet vad frälsningen är. Jag vet att jag blivit rättfärdiggjord. Och det finns mycket som händer när vi blir frälsta som vi kanske inte känner så där. Exempelvis att vårt namn blir skrivet i livets bok. Vi kanske inte känner det. Men läser jag här i boken så kan jag ju faktiskt se att det står så. Att när jag har blivit frälst, då har jag fått mitt namn skrivet i livets bok. Att han betalade min skuld, att han tog all min skuld. Jag kanske inte känslomässigt omfamnar det direkt. Men jag kan läsa här. Och faktum är att när jag blev frälst, när jag var 10 år, eller jag kanske till och med var 9 år, så hade jag inte läst Romarbrevet fram och tillbaka och liksom kunde teologiskt redogöra för frälsningen. Men ändå så vet jag att jag blev frälst och jag blev döpt. Och sen så har den här kunskapen liksom bara ökat. Det var mycket som jag inte visste, men som jag har fått lära mig efter det att jag blev frälst. Och så ser jag att den här frälsningen, den blir bara större och större. Ju mer kunskap jag får om frälsningen och rättfärdiggörelsen, om det Jesus har gjort, och så bara känner jag att det bara växer. Halleluja. Och därför är det så viktigt, fyll dig med ordet, människa. Så att du har någonting att säga, att bygga ditt liv på. Vi har talat om det här med rättfärdiggörelse. Och jag ska nu försöka att komma ett steg vidare. Jag hoppas att jag ska komma till kapitel 5. Jag har en klocka här, så att hinner jag inte på den tid jag satt ut här, då blir det nästa gång. Men i alla fall, det finns, alltså Romarbrevet, läs Romarbrevet och låt dig inspireras. Det är verkligen någonting som vi borde göra ofta. Och jag ska citera Luther, vad han skriver i inledningen till sin kommentar till Romarbrevet. Han säger så här: detta brev är det rätta huvudstycket i Nya testamentet och det allra klaraste evangelium. Och det förtjänar väl att en kristen människa inte blott kan det utan till, ord för ord, utan också dagligen därmed umgås, så som med själens dagliga bröd. Det kan aldrig läsas eller betraktas för mycket eller för väl. Och ju mer man där och sysselsätter sig, desto kostligare blir det och desto bättre smakar det.
Och jag vill verkligen hålla med Luther om det. Och jag har läst mycket i Romarbrevet genom åren, och jag har läst också olika som har liksom kommenterat utifrån Romarbrevet, och helt underbar undervisning. Om du kan engelska och vill läsa bra kommentarer till Romarbrevet, så läs Martin Lloyd-Jones kommentarer. Han har 13 böcker, de tar en sån här plats i min bokhylla, där han kommenterar Romarbrevet. Ja, ska vi försöka komma framåt här nu då. Vi nämnde förra gången vi var samlade här om det första kapitlet, att det handlade om liksom orättfärdigheten. Det handlade om hedningen, eller människorna som hämningslöst drivna av alla låga drifter, det som vi kan läsa om där i första kapitlet. Sen kan vi se andra kapitlet, då har du juden eller den egenrättfärdige som alltså är som en slags moralens väktare, som har moral och etik utan på nytt födelse. När man liksom ska gå ut i samhället och försöka med moral och etik kristna, är inte kristna, men alltså, så att säga, överföra det då på de som inte är födda på nytt. Men Bibeln börjar från det andra hållet, börjar inifrån. Och då är det så här, när vi då ser de här två grupperna, den ena tycker att de är väldigt präktiga och fina, de andra kanske man pekar på som förlorade. Men vi kan se liksom, här finns, vad säger, från den yttersta ytterlighet åt ena hållet och den yttersta ytterlighet åt andra hållet, här har du hela mänskligheten inför Gud. Och då kommer vi fram till det tredje kapitlet. Och då är det så här att det står om Guds dom över både orättfärdigheten och egenrättfärdigheten. I Romarbrevet 3:10 så står det så här: ingen rättfärdig finns, inte en enda. Ja, men han är en sån fin människa. Eller hon, de har en sån hög moral, eller de är väldigt fina människor. Men vad Bibeln säger, det är att det finns inte små eller stora syndare. Utan Bibeln säger att alla som inte har tagit emot Jesus Kristus och blivit på nytt födda är syndare. Och det är en väldigt stor skillnad mellan den som, så att säga, har tagit emot Jesu Kristi rättfärdighet och den som inte har gjort det. Skillnaden är så stor så att det handlar om himmel eller helvete. Och när vi fortsätter att läsa här då i Romarbrevets tredje kapitel, i den 23:e versen, så står det att alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Jag kan ta in en vers också ifrån Jesaja 64:6, där det står så att vi är alla orena, och alla våra rättfärdiga gärningar är som en smutsig klädnad. Och så står det här om någonting som man inte så ofta vågar tala om idag. Det står någonting som kallas för Guds vrede. Och det är många bekännande kristna, de känner det som att det här är någonting som de behöver lite grann be om ursäkt för. Att det liksom skulle vara en slags brist eller defekt i den gudomliga karaktären.
att Gud har lite svårt med sitt temperament och blir på väldigt dåligt humör ibland. Och man ser alltså på Gud som en människa. Men Gud är Gud. Han är en helig Gud. Och vi kan inte jämföra honom med människor. Han är helig och vi människor, vi är syndare. Och hur ska det gå till? Hur ska vi som människor kunna komma inför en helig Gud? En Gud som inte, så att säga, kan ha någon gemenskap med synd. Det är det som är den stora frågan. Och det är det som, så att säga, det här med rättfärdiggörelsen handlar om. För när vi läser här om hur viktigt det var, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Det är liksom det första vi måste söka. Och saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Alltså vi måste få den här rättfärdigheten. Det räcker inte med mina egna goda gärningar. Det är som en fläckad klädnad inför Gud. Hur ska jag kunna komma inför Gud? Och det står i Romarbrevet 1:18 så här, att Guds vrede uppenbaras från himlen över all ogudaktighet och orättfärdighet hos människor som i orättfärdighet undertrycker sanningen. Det står också i Uppenbarelseboken 20:11 så här, att det kommer en dag. Det kommer en dag. Det står om olika såna här domstolar. Det står om härlighetens tron. Det står om Kristi domstol. Det står om den vita tronen. Och här kommer olika grupper att samlas inför Gud. Och här handlar det om en enda sak. Vad har du gjort med Jesus? Det är den enda vägen. Det är det enda namn genom vilket vi kan bli frälsta. Det är namnet Jesus Kristus. Men det står här: jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel, och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, både stora och små, stå inför tronen, och böcker öppnades, och en bok öppnades, livets bok. Livets bok öppnas. Och så står det hemska: om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Men det här är Guds ord. Det här är Bibeln. Och vi måste förstå det allvar som det här innebär att vara människa. Det finns två utgångar. Vi vill inte hamna i eldsjön, naturligtvis inte. Det finns ingen människa som vill det. Men så nämnde vi förra gången, och jag vill göra det igen. Så kommer Paulus där. Och så säger han: får jag presentera evangelium? Evangelium. De goda nyheterna. Halleluja. Glädjens budskap. Får jag presentera det för er? Säger han. Och han säger: det här, sa han, det är någonting. Han säger: jag skäms inte för evangelium. Jag bara känner när jag läser Romarbrevet att Paulus, han menar verkligen mycket mer än att han inte skäms. Han talar med en sån inspiration om den här frälsningen, om evangelium, så jag förstår att det här är hans livspassion. Det här är det han lever för, det han brinner för, det är evangelium. Därför att det löser människans fruktansvärda situation. Det gör att vi, som det står, som var vredens barn, genom vår natur, vredens barn, vi får genom Jesus Kristus, så står det, att vi blir, alltså det är helt otroligt. Han har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse. Vilket byte!
Det är ju helt otroligt vad vi äger i Kristus. Och när man läser i Bibeln om allt det som står om det här livet som vi äger i Jesus, så ser man att det handlar liksom, det är liv och över nog av liv. Det är liksom den väldiga kraft som verkar i Kristus. Liksom, det är ständigt liksom, det är sånt överflöd i allt det som vi har i Jesus Kristus. Och jag har bett den sista tiden, Gud, låt frälsningsglädjen komma i allas våra hjärtan, så att vi kan jubla och dansa och höll på att säga stå på händer, eller att vi kan lova Gud för en sån stor frälsning. Att vi verkligen förstår hur stort det är att vi har blivit räddade från eldsjön, från en evig förtappelse genom det Jesus Kristus har gjort för oss. Och Paulus, han säger alltså att jag skäms inte för evangelium. Det är Guds kraft som frälser var och en som tror, först juden och sedan greken. Rättfärdighet från Gud uppenbaras i evangelium. Alltså, det är ingenting som är producerat på jorden. Det är ingenting som någon människa har snickrat ihop. Det är ingenting mänskligt överhuvudtaget. Utan det kommer från den helige, evige Guden. Så kommer det ner en rättfärdighet till dig, till mig. Rättfärdighet från Gud. Och det står att vi får ta emot det här, hur då? Genom att vi tror. Vi tror på det som vi tror på evangelium. Vi tror som det står, och så får vi gåvan. En del människor tycker att det här är alldeles för enkelt. Ja, men så där enkelt kan det väl inte vara? Jo, men det är så det står. Tro evangelium. Det är till för alla de som tror. Halleluja. Så att här har vi då, så att säga, förstått att evangelium, det är den enda räddningen för oss. Och det står så här i Romarbrevet 3:22, att en rättfärdighet från Gud genom tro på Jesus Kristus för alla som tror. Här finns ingen skillnad. Alla har syndat, alla saknar härligheten från Gud, och de står som rättfärdiga utan att ha förtjänat det av hans nåd, därför att Kristus Jesus har friköpt dem. Visst är det väl underbart? Halleluja. Halleluja. Hade vi varit i Santo Domingo nu, då hade hälften dansat här inne. Ja, men visst är det väl underbart? Vi har inte gjort någonting för att förtjäna det. Vi har fått det som en fri gåva genom att vi tror evangelium. Och därför är det så värdefullt. Ju mer jag läser Bibeln och ju mer jag tror evangelium, mer jag tror på det jag läser, så känner jag att det blir bara större och större och mer och mer. Läs och tro, ät av ordet och bli fylld av ordet, och så ska du se, halleluja, att du får frälsningsglädje. Det kommer att flöda över alla breddar, därför att du ser hur stor denna frälsning verkligen är. Johannes döparen pekade på Jesus och sa, se Guds lam som tar bort världens synd. Det finns inget tvättmedel som kan ta bort synd. Det finns inget via eller surf eller något annat. Men det finns ett blod. Jesu blod är renar från all synd. Andra Korinthierbrevet 5:21, så står det så här. Den som inte visste av synd, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd, för att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud. Och jag de sista veckorna så har jag liksom, har den här bilden kommit till mig, liksom jag har sett Jesus när han hänger där
på korset. Och det står så här att all synd bär han där i sin kropp när han hänger där på förbannelsens trä. All synd. Kan du tänka dig all synd från människans början till dess slut. All synd är samlad på ett och samma ställe i Kristi kors när han hänger där på korset. Det är svindlande. Jag kan inte omfatta, jag kan inte förstå det här. Men det är vad Bibeln säger. All synd tar han i sin kropp. Så att när vi som syndare flyr till Kristus, halleluja, då blir vi skuldfria. Då blir vi syndfria, då blir vi rättfärdiga inför Gud. Halleluja, vi tar emot den här frälsningens gåva. Jesus har till fullo betalat priset. Vi är köpta. Betalningen är given. Punkt slut. Så är det. Så att det enda det handlar om, det är detta som det står i Johannes, att vi måste tro på Jesus. Vi måste tro på Jesus. Den som tror på sonen, han har evigt liv. Men den som inte lyder sonen ska inte se livet, utan det står Guds vrede blir kvar över honom. Alltså det är en jättestor skillnad. Det finns ingen gråzon, det finns ingenting, liksom ingen skala, utan här handlar om antingen så har man tagit emot Jesus eller så har man inte gjort det. Men i Romarbrevet 8:1 så står det så här att så finns det ingen fördömelse. Det finns ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. Läs det här för fienden när han kommer och fiskar i glömskans hav. Jesus har tagit all synd. Han har tagit all synd. Läs det här för dem. Det finns ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. Till livets andes lag har i Kristus Jesus gjort mig fri ifrån syndens och dödens lag. Det som var omöjligt för lagen, svag som den var genom den syndiga naturen, det gjorde Gud genom att sända sin egen son som syndoffer. Han som till det yttre var lik en syndig människa, och i hans kropp fördömde Gud synden. Där har du evangelium. Det finns ingen fördömelse. För den fördömelsen, den gick över Jesu kropp när han hänger på korset. Din och min fördömelse, din och min synd, allt finns där. Det finns ingen fördömelse kvar för dig och mig. Visst är det väl härligt? Halleluja. Och så fortsätter han i samma kapitel, sista delen där. Jag tror att det är någonstans vid, vad kan det vara? Den 31 versen. Ja. Vad ska vi nu säga om det här? Är Gud för oss? Vem kan då vara emot oss? Han som inte skonade sin egen son, utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än också skänka oss allt med honom? Halleluja. Läs det här när du kommer hem och begrunda. Romarbrevet 8:31. Skänka oss allt med honom. Och låt den helige ande liksom bara få göra levande. Vad är detta allt som han har skänkt? Vad är det för någonting? Jag vill veta mer om det här. Så kan du läsa Efesierbrevet och se vad han har skänkt. Halleluja. Han har skänkt oss allt med honom. Halleluja. Och så står det vidare. Vem kan anklaga Guds utvalda? Gud är den som frikänner. Vem är den som fördömer? Kristus Jesus är den som har dött. Jag är med den som har blivit uppväckt, som sitter på Guds högra sida och ber för oss. Ja, men tänk att Jesus sitter i himlen och ber för dig.
Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse eller hunger, nakenhet, fara eller svärd. Det står ju skrivet, för din skull dödas vi hela dagen. Vi räknas som slaktfår. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. Till jag viss om att varken död eller liv, varken änglar eller första, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter i höjd eller djup eller något annat skapat, ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Halleluja. Och så slutklämmen då ifrån mitt älsklingskapitel i Romarbrevets 50 kapitel. Jag hinner inte gå så djupt in på det, men Romarbrevets 50 kapitel från den första till den elfte versen är en enda mening i den grekiska grundtexten. Alltså Paulus, han skriver på, när han skriver det här så han hinner inte ens liksom sätta ut en punkt, va? För att det är liksom, ja, det är så komprimerat, det är så laddat liksom, evangelium här. Lyssna eller läs med om du har en bibel, Romarbrevet 1. Då vi alltså, Romarbrevet 5:1, då vi alltså har förklarats rättfärdiga av tro. Halleluja, nu har det skett. Nu har vi förklarats rättfärdiga. Inför den himmelska domstolen, där har vi inför Gud förklarats. Ja, Per Arne, han är rättfärdig. Jakob, han är rättfärdig. Simon, han är rättfärdig. Halleluja, Sören, han är rättfärdig. Det har förklarats där. Vid den här himmelska domstolen. Då vi alltså har förklarats rättfärdiga av tro, så har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Och frid med Gud, det är inte samma sak som frid från Gud. Alltså som en känsla, jag känner frid. Utan frid med Gud är någonting långt mycket större. Jag ska läsa för dig vad studiebibeln säger om det här. Det står så här. Här är inte fråga om frid och harmoni i hjärta och sinne, utan frid med Gud. Den frid en troende känner är bara följd av den frid han äger. Den frid en troende känner är bara en följd av den frid han äger. Människans nöd är inte att hon känner sig ofridsam och orolig, att de plågas av inre disharmoni, utan det är grunden och orsaken till allt detta, att de lever i uppror mot sin skapare. Det är människans problem. Men när en människa blir rättfärdiggjord av tro, upphör detta krigstillstånd. Guds vrede är avvänd. Och människans fiendskap och uppror har försonats. Därför är frid med Gud någonting långt mer än en känsla av frid. Det som har hänt är en total förändring av människans förhållande till Gud. Frid med Gud, det handlar om en position eller en relation med Gud. Det är det hebreiska ordet shalom. Det är inte bara en känsla. Där finns allt det goda, underbara som Gud representerar. Eller det som den frid. Halleluja. Det ska bli frid på vår jord i 1000 år. Varför det? Därför att djävulen är bunden. Därför att de onda makterna är besegrade. Det är den frid som kommer av, eller som är så att säga en beskrivning på att upproret så att säga har upphört, att relationen, fred med Gud. Halleluja. Ja, jag har 2 eller 3 minuter till här. Shalom handlar alltså om en fullständig, fullkomlig välsignelse. Jesus sa så här att min frid
ger jag er. Tänk på det som det här nu. Min frid ger jag er. Jag ger inte en sån frid som världen ger, utan jag ger er min frid. Halleluja. Jag ger er frid med Gud. Tänk att få leva i harmoni och frid med Gud. Genom att vi har blivit rättfärdiggjorda av tro på Jesus Kristus. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, Guds rike består i rättfärdighet, frid och glädje i den helige ande. Halleluja Jesus. Ja, jag ska runda av här. Men det här som vi läser om i första Mosebok, det första kapitlet och 31 versen. När Gud hade liksom skapat allting. Och så säger han såg på sin skapelse, på allt han har gjort. Och se, det var mycket gott. Just detta, mycket gott. Innan syndafallet hade ägt rum. Innan synden hade kommit in i mänskligheten. Han ser, halleluja, på sin skapelse. Det var mycket gott. Det är vad denna frid är. Det är det. Halleluja. Liv som vi får leva. Det är total upprättelse igen. Till det som fanns där en gång. I paradiset. Det får vi uppleva. Den tillkommande tiden. För det kommer snart en ny tid också. Med nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Där det inte finns någon djävul. Där det inte finns någon antikrist. Det finns ingen laglöshet. Det finns ingen synd. Det finns inga mord. Det finns ingenting av allt det som vi ser på tv-nyheterna var eviga dag. Inget av allt det där onda finns mer. Utan det är Guds frid som regerar. Halleluja. Och den friden får vi äga redan nu. Därför att vi har tagit emot Jesu Kristi rättfärdighet. Halleluja. Visst är det väl underbart? Halleluja. Läs Romarbrevet och bara låt dig inspireras över denna fantastiska frälsning som vi äger i Jesus. Och det är så mycket mer. Ett par tre gånger till ska jag gå igenom det här och så ska du få se vad det innebär att få vara i Kristus. När vi går in sen vidare i det femte kapitlet. Vad det innebär att vi har fått tillträde till nåden som vi nu står i. Det ordet tillträde, det är det ordet som används när man liksom får tillträde till kungen. Vi har fått komma in och inte gå ut igen, utan vi blir kvar. Jag får tillträde till den nåd i vilken vi nu står. Alltså när vi väl har kommit in till kungen, då går vi inte ut igen. Vi förblir där. Halleluja. Ja. Och nu slutar jag. Men läs Romarbrevet, jag bara säger det. Vi tackar dig Jesus för denna stora frälsning. Som vi äger i dig, Herre. Tack att den heliga ande får göra det levande i våra hjärtan. Så att vi kan se din frälsning och fröjdas över din frälsning, Herre. Att vi kan låta denna glädje få flöda över, Herre. I våra liv och i vår gemenskap. Så att också människor börjar ställa frågor. Vad är det för glädje de har? Vad är det för någonting de äger som inte jag har? Jesus, tack för det här livsflödet, Herre. Att det får flöda över i våra liv, Jesus. Åh, vi vill prisa dig, vi vill ära dig. Så länge jag lever vill jag ära och lova dig, Herre. Jag vill lyfta upp ditt namn för allt det underbara som du har gjort för mig. I Jesu namn. Halleluja. Amen.